vi har klimat vi har i Sverige och man kan inte skritta året om. Och att ha en inomhushall är, ja, det är det perfekta, det är det bästa du kan göra utav situationen. Och att ha någonstans där ungdomar och vuxna kan skita när det är dåligt väder och man kan inte vara ute, så tror jag det är väldigt bra att alla kommuner satsar på att ha en inomhushall. Och Jutan är väldigt bra eftersom den är delad med boll, med Helsingborgs bollförening. Och det är mycket pensionärer och sånt som spelar, och jag tycker det är en skön blandning. Jag tror det är en viktig blandning att för ungdomar att, och äldre att vara tillsammans på ett sätt, fast man umgås inte så här, men alltså ändå under samma tak, så tror jag ändå det blir bara en skön stämning, tror jag. Det är inga störningar alls, det är hur bra som helst, och allt har gått över förväntningarna som det var ifrån begynnelsen. Jag var med när vi startade här nere och vi skulle öppna detta med skate och bol och hela den biten tillsammans. Och hela den biten har fungerat mycket, mycket, mycket bra. Så det är ingenting att säga, det funkar till 100%. Alla är jättetrevliga och jag tror det är bra för folk också att se att skateboardåkare inte har några imagen som många tror, att det är så här punkare som ränner upp på stan och tar sönder glasrutor och rånar folk och så här, utan att det verkligen är alltså väldigt trevliga människor och sociala och som verkligen brinner för det de gör, och jag tror det är bra att folk ser att de kan vara under samma tak. Ja, hur kom vi på det? Jo, det var väl så att skaterna ville ha ett inomhus också. Va? För de ville ha en ramp och så fick de den väl den ute på inne vid Tivoli först, har jag för mig. Och sen så flyttade vi och så ville bolarna ha en inomhushall för bil. Och på det viset kom man då fram till att man kanske kunde se om man kunde hitta något där man kunde samla all. Och då blev det ju så att det blev ju en typ av ett allaktivitetshus där vi har väldigt mycket, både musik, teater och den här nya lokalen där inne. Och då skate och bol, och det är både gamla och unga, och det är det som är så roligt och det som är toppen att fungera som det gör. Någon skater kanske testa på bol, men jag tror inte tvärtom att någon äldre har gått in där och skatat, men de är jättevälkomna tycker jag. Det är bara kul. Det är bara roligt tycker jag. Skatarna har varit och testat bål, men vi har inte varit och testat skate. Det skulle jag inte våga eller något så. Jag vet, fast det finns en inomhushall i Helsingborg, så kommer det alltid vara folk som skater i kanske parkeringshus. Alltså om man är här varje dag så är det inte så kul att alltid vara på samma ställe och ha samma ramper och alltihop. Man har alltid omväxling, och jag tror, som du snackade om innan, att det hör hemma på gatan, så det är skönt med lite omväxling kanske, och till exempel skata i ett garage. Men man förstår ju också att man får vara försiktig i formen, och det är alla, det vet jag, att alla är jätteförsiktiga och skater där när det är som minst bilar. Och, alltså, men jag förstår ju självklart folk som har bilar där som tänker att de inte har kontroll. Alltså, och självklart kan det hända olyckor liksom. Men så jag förstår båda sidor, alltså, att kommunen inte vill ha folk som skater ner där, och de förknippar oftast med graffiti och vandalisering. För de största grejerna som kommunen, eller som folk som bestämmer lite har, tänker på, att de ser det, att de tror att det kommer hända och det kommer utvecklas, och jag vet inte om droger, alkohol och så här saker, men det är inte det, alltså det är inte alls det, men ja, det är svårt att få bort folk, tror jag, från alla gator och alla garage, men en inomhushall, den hjälper ju otroligt mycket, så det är bara positivt. In the sign says
need not apply. And the sign said, long-haired freaky people need not apply. And the sign said, long-haired freaky people need not apply. And the sign said, long-haired freaky people